Tja, då var det Gretchen här för Gretchen-bloggen och allt detta, du vet. Gretchen of Sweden, finest, ja, ni vet. Så här är det faktiskt, att det har blivit en ny dag och en ny dag betyder en ny visa. Och idag hade jag en visa som heter, ja, det handlar om skaldjur. Man kan tro att det är havet i djup, men den sparar jag till en annan dag, utan det är Trygga räkan. Och den går så här. Trygga räkan, ingen vara, en Guds lilla barnaskara. Och så högt på himlavalvet finns det barn och de mår dåligt. Ja, det handlar alltså om sjö och djur och allt sånt där. Loch Ness kan man tänka sig. Men ja, det var dagens visa med Gretchen av Sweden och det var då Trygga räkan. Jag hoppas att ni får en trevlig dag, för det tänker jag ha. Ha det gott, mina älsklingar.